Medusa, historien om den modige Perseus. Nu har vi en till kung som vill göra sig av med en yngling. Och självklart är det du, Athena, som hjälper ynglingen. Athena nickade ivrigt. Ja, hur skulle det se ut om alla gamla kungar fick styra och ställa som de ville? Det är inte alla ynglingar som får hjälpa mig. Men han har ett gott hjärta, den där Perseus. Och kom ihåg att det här är en pojke som började sitt liv med att nästan drunkna. Åren gick och Perseus blev äldre. En kväll bjöd kungen in öns ungdomar till en fest. Där bjöd på många läckerheter. Lagom till efterrätten ville kungen höra vilka presenter ungdomarna tyckte passa åt en så snäll kung som han. Vad tycker ni passar som present till eran snälla kung? Några tyckte att en ståtlig häst vore en bra present till kungen, men inte Perseus. Jag skulle kunna hämta Medusas huvud åt dig, bara om du lät be smör för min mamma hela tiden. Perseus visste att kungen var väldigt förtjust i hans mor, men att erbjuda sig att hämta just Medusas huvud var kanske inte så genomtänkt. Medusa var en av de tre gorgonsystrarna som var döttrar till ett havsmonster. De hade slingrande väsande giftormar som hår, stora vildsvinsbetar och vingar av guld. Den person de tittar i ögonen förvandlas till sten för alltid. Gör det. Om du hämtar Medusas huvud lovar att för alltid lämna din mor i fred. Perseus går sin väg. Nu kan jag komma närmare Perseus mamma. Athena förstod att Perseus behövde hjälp från både ovan och nedan. Av Hermes får Perseus låna sandalerna med vingar. Av Hades fick han en osynlighetsmantel och av Athena fick han en spegelblank sköld. Lycka till, Perseus. Han kom fram till grottan där gorgonsystrarna låg och sov. Till och med ormarna på deras huvuden låg och sov. Perseus råkade sparka på en sten så att ormarna vaknade. Han högg snabbt av huvudet på den systern som låg närmast. Som tur var Medusa som låg och sov där. Perseus tog sig tillbaka till slottet med Medusas huvud. Men det stoppar inte kungen från att skärma Perseus mamma en sista gång. Tjena, snyggkexet. Står det här och smular? Perseus drar fram Medusas huvud framför kungen som tittar in i Medusas ögon och förvandlas sedan till sten.